Välkomna igen. Vi är redo att köra igång. Och välkomna till Malmö. Välkomna till Sveriges arkitekter på Formdesign Center. Jag heter Gunilla Kronvall och är verksamhetsledare här. Idag har vi arkitekturfrukost om stadsbyggande som verktyg för att vända en stadsutveckling. Varmt välkommen, Johan Nilsson, stadsbyggnadschef i Landskrona. Välkommen. Tack. Yes. Jag ska berätta lite om Landskrona. Jag har valt att kalla det här... Hörs det bra? Det är okej. Okay. Eh, dragningen är ett nytt läge för Landskrona, för det är precis det vi pratar om. Staden eh, har inte upplevt den utveckling som sker i dagsläget på många, många år. Man får gå en 40 år tillbaka i tiden för att hitta eh, en jämförbar aktivitet på byggmarknaden i staden. Och Vår ambition är såklart att bygga staden hel och hållbar som många andra också har som ambition. Det som gör det lite intressant med Landskrona är att man väldigt medvetet har angripit situationen. Jag tänkte göra först en kort rekapitulation och berätta lite om stadens historia i kort. Och sen berätta om det angreppssättet som man har tagit sig an i Landskrona och sen visa på ett par konkreta exempel som nu sker runt omkring 2019 i Landskrona. Vi jämför ju oss ofta med snarlika städer som Varberg, Falkenberg, Trelleborg, Ängelholm. Städer ungefär lika stora men med andra förutsättningar. Och det angreppssättet som man då har valt i Landskrona, är att lokalt utgå från problembilden, gör det här, eller den här resan ännu mer intressant. Först bara lite kort hård fakta. Landskrona har 46 000 invånare i dagsläget. Det är en ganska liten kommun, vi ligger på 168 plats i Sverige. En stark centralort med över 30 000 invånare i själva staden och fyra små satellitorter med goda kommunikationer. Det är en utpräglad, eller, Historien en industri och arbetarstad som har präglat staden starkt. Eh, vi ligger på den skånska, skånska slätten med den feta åkermarken eh, och behöver vi ta hänsyn till detta i vår stadsplanering och stadsutveckling. Kusten och havet är ju alltid en kvalitet och eh, det är inte unikt för Landskrona men det är det är någonting som vi vill använda i marknadsföringen av staden och eh, producera bostadsprojekt som drar nytta av den eh, kvaliteten. I Skåne så är avstånden korta, eh, både till fördel och, och, och konkurrenssituationen som kan uppstå. Malmö, Lund och Helsingborg ligger på, på nära pendlingsavstånd. Men en liten tillbakablick. Efterkrigstiden. Eh, Industrialismen går på högvarv i Sverige och det är en enorm befolkningsutveckling, vilket resulterar ju i en bostadsbrist. Och Landskrona vid den här tiden är ju en av de större industristäderna i Sverige, Framförallt med stor tyngdpunkt mot den tunga produktionsindustrin där den i särklass eh, största och dominerande arbetsgivaren är eh, Öresundsvarvet, med, med, på mitten av 70-talet med 3 500 anställda. 30 000 totalt bodde i staden ungefär vid den här tiden. Staden utvecklas i ett, eh, i ett eh, extremt högt tempo, det här präglar verkligen staden och <hör> eh, befolkningsutvecklingen. <hör> ställer krav på en hög bostadsproduktion. Ni känner ju till rekordåren i Sverige, 65-75. Det byggs under den här perioden i Landskrona 6 000 nya bostäder, vilket ju är väldigt anmärkningsvärt. Det går bra för staden och staden blomstrar. Mot slutet av 70-talet så kommer globaliseringen också att bli märkbar för Landskrona. Förändringarna inom industrin, det första slaget är nedläggningen av textilindustrin, 800 kvinnor friställs. Tidigt 80-tal så kommer då beslutet om att lägga ner eh, Öresundsvarvet. Och, eh, det här är ett hårt slag mot staden, 3000 människor friställs. Det är den största uppsägningen i, eh, som har gjorts i Sverige. Det kommer att påverka staden eh, hårt. Eh, och, eh, Samtidigt som de här indikationerna om förändringarna i näringslivet sker så fortsätter man att producera bostäder i Landskrona så sent som fram till 77. Miljonprogrammet rullar på utan avsättning och det är också första gången där man har nybyggda lägenheter där ingen flyttar in. <hör> eh, och eh, I slutet av 80-talet så står 7 av lägenheterna tumma i staden. Efterfrågan kontra utbudet är ett stort problem. 80-talets -talet, 80 arkitektur är i princip inte synbar i Landskrona. Det finns inte någon arkitektur från 80-talet. Och nedgången och situationen präglar Landskrona hårt. Förutsättningen inför 90-talet och 2000-talet är, är dystra decennier i Landskrona. Det resulterar i en, en obalans i staden inom en rad olika områden. Det är köpkraft, skattekraft, bidragsberoende, resultatet i skolorna, fördelningen av upplåtelseformer på bostadsmarknaden, segregation. Och staden har ju inte riktigt lyckats att förändra sitt näringsliv och växla upp på den tjänstebaserade serviceindustrin från den tunga industrin. Och det här tillsammans med en, en snävriden bostadsproduktion mynnar då i den oönskade situationen som man befinner sig i 2010. Och det är en, ett stort gäng forskare som analyserar staden och konstaterar att situationen är ohållbar, något måste göras och bägaren rinner över. Och 2010 kan man säga att politiken samlar sig och man producerar ett dokument som heter Landskrona vägval. Och det här vägvalet har då som huvudsaklig uppgift att vända stadens utveckling och man presenterar framförallt två stycken recept eller mediciner som man vill använda sig av för att vända stadens utveckling. Dels är det att producera 1500 attraktiva bostäder placerade på ett sätt att man drar nytta av närheten till havet och de synergieffekter som kan uppstå av en sådan lokalisering. Det här uppdraget kom i huvudsakligen till att hamna då på stadsbyggnadsförvaltningen. <hör> Samtidigt så bildar man också ett stadsutvecklingsbolag jag ska lägga någon liten minut kring detta också. Ett stadsutvecklingsbolag som till 95 ägs av staden och de resterande delarna ägs av de större bostadsförmedlarna i staden. Man sätter 95 miljoner i bolaget och de privata aktörerna går in med 5 miljoner. Man har skapat en paraplyorganisation, ett bolag som då råder gemensamt runt kring 75 procent av eh, bostäderna i staden. Och det här bolaget har till uppgift framförallt att, <hör> att jobba i de befintliga stadsdelarna, då, kontra uppdraget om att producera 1500 nya bostäder. De här eh, fem prioriterade målen har varit eh, drivande. En balanserad inflyttning, man tillskapar en uthyrningspolicy, Eh, där man sätter riktlinjer då för de här bolagen om hur uthyrningsprocessen ska fungera. Landskrona hade också vid den här tiden ett utbrett eh, eh, en mängd oseriösa fastighetsägare som dåligt skötte sina fastigheter. Man skapar en myndighetsgrupp tillsammans med miljöförvaltning, socialförvaltning, räddningstjänst och stadsbyggnadsförvaltning och går med gemensamma krafter åt de här USA:s fastighetsägarna. Balansen, eh, som jag sa, Landskrona ligger på fjärde plats i landet vad gäller andelen hyresrätter. Och Det är ett uttalat mål om att eh, nå fram till en eh, ökad balans, att öka andelen äganderätter och bostadsrätter. Här är också Stadsutvecklingsbolaget eh, med och arbetar för detta tillsammans med de tillkopplade bolagen. kommer in på ett par konkreta åtgärder som bolaget har drivit igenom. Men de ungas jakt på livskvalitet är också viktigt. Eh, och Staden eh, avancerar då kring åtgärder inom eh, stadsmiljön, våra gator och torg, eh, rummen som vi rör oss i, våra städer, aktiviteter och funktioner och attraktiviteten. Får folk ner i stan eh, har blivit en väldigt viktig uppgift för Landskrona för att ta upp konkurrensen. Och summa summarum så vill man ju att detta ska leda till en ökad attraktionskraft. Och det ser vi idag med åtta år i, i backspegeln, var staden befinner sig och hur varumärket ser ut idag. Samlat kan man säga att det är en offensiv bostadspolitik som man bestämmer sig för med väldigt tydliga och stabila riktlinjer eh, ner i förvaltningarna. Det som är lite annorlunda här i Landskrona är också att man har ett mandatperiodsprogram. 6-7 sidor som kommer från, eh, från majoriteten eh, där man då väldigt eh, eh, tydligt, kortfattat beskriver vad det är som ska genomföras de kommande fyra åren. Precis nu för två veckor sedan fick det eh, mandatperiodsprogram som nu ska gälla här framöver, som handlar mycket om åtgärder in i centrala stadskärnan, vilka områden vi ska fokusera på för att eh, nå fram till de målen om en balans i staden. Det som vi gjorde först för att sätta igång och PBL-penetrera Landskrona vägval var en fördjupad översiktsplan över Landskrona tätort som anger 2030-perspektivet, hur staden ska utvecklas, vad ska vi ha nya bostadsområde och nya verksamhetsområde och hur ska staden i sin helhet utvecklas. Det är ett väldigt digert material. Man kan summera ihop det till de här tre punkterna. Att eh, addera och förädla, väva staden tätare. Här handlar det ju framförallt om att vi ska nyttja vår befintliga stadskropp innan vi kränger ut på den jungfruliga åkermarken. Slagit en en kant runt om staden som visar på att det är innanför, vi måste få staden till att fungera först och främst innan vi breder ut oss ytterligare. Vi måste få en kraftfull stadskärna som kan försörja den övriga stadskroppen. Att väva staden tätare handlar om att hitta de här lägena som många gånger inte ännu är nyttjade i Landskrona. Arkipunkturbegreppet myntades också och syftar till att hitta de här punkterna runt omkring i stan och få till nya bostadsprojekt och förtätningsprojekt. Ta plats och stå fast, är väldigt viktigt för Landskrona. Efter den, den, det handlar om stoltheten och ambassadörskapet över staden. Man ska visa att man är en spelare längs den skånska västkusten, en naturlig plats för investeringar, både vad gäller bostadsexploateringar 2011 så fanns det i princip inte någon aktör som stod i kö för att bygga bostäder i Landskrona. I dagsläget så ser situationen helt annorlunda ut. I dagsläget så fokuserar vi på de här fyra områdena i staden. Och, eh, det finns ju inte så många verktyg för en kommun att ta till när man vill vända en stadsutveckling. Stadsbyggandet är ju ett av dem. Eh, och, eh, tillsammans med eh, planmonopolet och ett, eh, ett eh, stort markägande för kommunen så har det varit möjligt att styra processerna. Och styra processerna på så sätt att, för Landskronas del handlar det inte om att bygga så många bostäder utan det handlar om att bygga rätt bostäder på rätt plats. Och, eh, de här fyra stadsbyggnadsprojekten som nu drivs framåt är framförallt några borstehusen som är startmotorn eller flaggskeppet i hela den här karusellen. Det var så vi fick blickarna på oss från externa aktörer. Karlslund är ju en del av vårt eh, miljonprogramsområde, en, en dränerad stadsdel som skriker efter kärlek, vård och omsorg. Där är idag igång ett, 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 ett stadsutvecklingsprojekt som jag ska berätta lite mer om. Centrum i Landskrona ligger här, ganska perifert i staden, begränsat i söder av ett industriområde, en gammal barngård. Havet i väster, och ett fantastiskt rekreationsområde i norr med, med slottet och citadellet. Det gör det väldigt svårt för centrum att expandera. Eh, och där har betydelsen av att fylla på med nya injektioner och nya målpunkter centralt i stan. Kommunikationsnoden lyftes även ut tidigt 2000-tal, stationen låg tidigare här. Västkustbanan kom, stationen lades utanför stan. En utmaning. I dagsläget så jobbar vi här framförallt med kontor, verksamheter och handel. Och när staden i övrigt är tillräckligt kraftfull att ta steget över, eller över Västkustbanan så är ju detta ett alldeles utmärkt läge att bygga bostäder på. Men staden är inte mogen för det i dagsläget och det här lyckades vi också få igenom i vår fördjupad översiktsplan. för Det kan ju tycka sig väldigt enkelt, goda pendlingsmöjligheter, men fler kvaliteter än så är det egentligen inte i dagsläget. Utan det går snabbt att åka därifrån. Och de människorna som bosätter sig här använder inte staden på samma sätt som vi måste få upp kraften och styrkan i staden. Två urbana stråk som vi försöker jobba ut med Stationen lokaliserades här ute, vi hade vårt centrum. En tydlig kommunikation etablerades här, med. vi försöker hitta nya infillprojekt med den här pendeln eh, in i den befintliga stadsmiljön. Samtidigt som vi vill etablera det nya norra stråket då mellan havet och stationen och har då igång en rad olika projekt ut med den här eh, norra länken. Ett litet potpurri nu av eh, konkreta projekt som rullar runt omkring i stan. Stadsutvecklingsbolaget som jag nämnde har ju jobbat eh, i nära samarbete med staden, framför allt om att lyfta eh, de offentliga miljöerna i centrala Landskrona. Det här är ett exempel från eh, Saluhallstorget som var den plats där polisen hade flest tillslag och flest incidenter. Man stängde ner den ytan och tillskapade en ny aktivitetsyta med en rad olika funktioner för barn och ungdomar. Idag är det här en jättevälbesökt plats intill skolan mitt i centrala Landskrona. Det fanns en rad nedgångna fastigheter runt omkring i stan. Många fantastiskt vackra, som den här överläkarvillan som Fredrik Sundberg har ritat, förste stadsarkitekten i Landskrona, stod förfallen. Omöjligt att komma åt fastighetsägarna och omöjligt att få bukt med området. Stadsutvecklingsbolaget lyckades då för över lagfarten och vi kunde tillsammans utveckla en ny, ett förtätningsprojekt som nu står här inför genomförande. Också i en del av Landskrona som behöver ny energi. Och, och, Eh, nya bostäder. Den ombildningen av hyresrätter till bostadsrätter som skedde för eh, ganska många år sedan i, i Sverige skedde aldrig i Landskrona. Och det är också ett uppdrag som eh, både det kommunala bostadsbolaget och eh, stadsutvecklingsbolaget har, att hitta de här fastigheterna som är möjliga att ombilda då, till bostadsrätter istället. Och det här är en fantastisk fastighet också. Eh, en, som en arabisk matta, eh, vacker tegelarkitektur eh, och eh, är nu ombildad då till 16 bostadsrätter för att driva mot en bättre balans då i upplåtelseformerna. Om vi vandrar upp till Norra Borstehusen, flaggskeppet i, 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 i stadsbyggnadsprocessen i Landskrona här sedan 2010 så den stora utmaningen här handlar om att flytta en camping och flytta en golfbana och lokalisera dem på nya lägen för att då komma åt den här marken i direkt anslutning till den befintliga stadsstrukturen för att kunna få bättre kommunikationer och bättre kopplingar i den tekniska infrastrukturen. Idag har det gått några år och stadsdelen håller på att växa fram. Här har vi gamla Bostadshusen och eh, den nya stadsdelen då med inspiration därifrån börjar och ta sina första steg. Eh, och, eh, det här är ju mark som kommunen äger alltihopa själv från början och, eh, eh, vilket har gjort att vi har kunnat hålla på de allmänna värdena på ett helt annat sätt vi bjöd in exploatörer och nya idéer föddes men vi lyckades ändå hålla med att frontlinjen är en våning med inredd vind för att koppla an till den befintliga strukturen. Totalt består projektet av 1100 bostäder. Blandade, det är radhus, parhus, kedjehus, flerbostadshus, varierat. Skolan var väldigt viktig att få till på, en, på ett tidigt stadie, ligger centralt mitt i i stadsdelen med sport och fritidsfunktioner. En kulverterad bäck har grävits, grävts fram eh, och finns nu som ett 16 hektar stort grönområde som går ut mot havet. Det eh, utgör livsnerven här i stadsdelen. Och, eh, eh, diskussionerna var många. Den här detaljplanen, den första detaljplanen närmast havet, det här var de kvarteren som ni såg på flygbilden. Eh, men jag tänkte bara... Det, Intressant lite kring hur processen gick till. När vi kopierade upp den här detaljplanen till fullmäktige för antagande så var det 8 centimeter högt. Så det är väldigt, väldigt utrett. Men det som var kul här det var att vi bjöd in exploatörer skickade skicka ut intresseanmälan under tiden vi precis hade inför samrådet så projektet fanns, men det skulle genom olika diskussioner ventileras och vi ville ha en detaljplan som var genomförbar. Det är väldigt små kvarter och går det att förverkliga riktiga bostäder här? Arkitekter fick, eller kopplades på till respektive eh, exploatör och eh, vi hade ett par workshopar då under samråd och under granskning när detaljplanen processades fram. Den allmänna platsmarken här var ju väldigt, eh, väldigt viktig. Det här är ju riksintresse kustzonen och eh, det är penetrerat av eh, smala sträden som då, eh, är kommunal mark för att kunna få de mindre stadsdelarna att passera ut mot havet. Eh, och, eh, vi gillar ju flexibla detaljplaner. Detaljplaner ska ju leva över en längre tid. Eh, och eh, hur hur, hur ska man få ihop att man ska kunna bygga friliggande villor och flerbostadshus och radhus överallt? Det var en väldig utmaning att hitta planbestämmelser som då kan fungera att vi inte visste vem och vad som skulle byggas på de här platserna. Ett kvalitetsprogram. Arkitekturen har varit viktig här. Det här var ju Landskronas chans att, att plocka fram ett tillräckligt attraktivt projekt som skulle ut och marknadsföra. Det, det räckte inte med att vanliga radhusområden eller villamatter utan här behövdes ett unikt projekt och arkitekturen skulle ha hög svansföring. Eh, och, eh, I dagsläget så, så, eh, så är de här husen uppförda, eller håller på att uppföras. Vi jobbar med en rad olika arkitektfirmer som verkligen eh, engagerade sig i detta och förstod platsens själ och hjälpte till att hitta en, en, en rimlig nivå i förhållande till exploatörernas eh, eh, intressen. Ett intressant projekt är det här som precis har fått bygglov. Det är passivhus som ska uppföras. Eh, lite mer utmanande arkitektur men ändå med inspiration från havet och och det gamla fiskeläget med, med tegel och fiskfjäll och, och e, stajlbackarnas e, nät här uppe på e, takterrasserna. Det här kommer att påbörjas nu här i, i maj. Och det har ju klart varit fokus på, på attraktiva e, tomter e, närmast havet för att få till den biten som saknades i Landskronas box. E, men även alternativa boendeformer Finns med, här är första gångsköpare och barnfamiljer fokus, radhusområde som ligger också i den här stadsdelen nu färdiga. Det är väl byggt cirka 250 bostäder i dagsläget så det här är ett projekt som ska fortsätta ett par år framöver. Vi har sju detaljplaner och det är den sista detaljplanen som återstår. Om vi vandrar in till centrala stan, eh, behovet av eh, nya målpunkter och nya aktiviteter centralt i stan. Det här är ett nytt hotell som är byggt på Seaside-läge precis utanför stadshuset. En väldigt viktig eh, injektion att få till den här anledningen för folk att ta sig ner i centrala Landskrona. Eh, och även eh, hitta möjligheterna för eh, kvällsaktiviteter konferens, och konferensveckotid Nya bostäder, ett nytt vardagsrum, eh, också en del av de här stadsmiljösatsningarna. Här ligger hotellet precis mitt emot. Det här var ju gamla väntterminalen och Köpenhamnsterminalen där färjorna eh, gick närmast eh, en eh, väldigt förfallen plats. Eh, Östtysk gränsstation. Eh, och nu med det här nya stadsrummet och det nya vardagsrummet eh, kommer ut från kyrkan. Det här har blivit en, en helt, ett helt nytt område i, i Landskrona. Stadsutvecklingsbolaget tillsammans med staden eh, hade ju som uppgift att eh, vitalisera framförallt centrala Landskrona och de östra stadsdelarna, där också den mesta problematiken fanns i Landskrona. Vilket också skiljer sig från många andra städer. Eh, men att koppla ihop de här två stadsdelarna eh, försöker vi göra genom det här projektet. Ett, eh, ett, eh, en, övre, eller en, en, en parkeringsplats idag, precis när du kommer in i centrala Landskrona möter du den här parkeringsplatsen. Och här har nu utvecklat en detaljplan eh, med ett nytt 15-våningshus. Porten in till staden, det är här den medeltida infarten till staden också gick. Och det här ligger för bygglov nu. Lite arkeologiska eh, klurigheter, men eh, vi hoppas kunna ro detta i land och eh, få till eh, den här viktiga injektionen också mellan centrum och öster och få ihop de här stadsdelarna. Lite konkreta projekt. Eh, vi tittar ju med lyssna blickar på nästa centrumnära bostadsområde, Skeppsbrokajen, eh, som har ett fantastiskt läge nära kommunikationer, nära servicen och eh, med havet eh, precis framför sig. Här ser vi möjligheter att kunna uppföra nya attraktiva bostäder. Utmaningar såklart, som jag berättade, det är svårt för centrum att expandera verksamhetsområdet, gamla bangårdsområdet. Här ligger vi ju i diskussioner för att kunna ta eh, stegen framåt. Weibullsholm ute vid eh, Västkustbanan. I dagsläget så är det inte fokus på bostäder här som jag sa utan här behöver vi komplettera med eh, det som saknas i stan vad gäller framförallt handel och kontorsmöjligheter. Det här är ett stationsnära läge. Vi har också tydligt uttalat i vår fördjupade översiktsplan att några externa köpcentra byggs inte i Landskrona utan handeln ska tillkomma in i stadsstrukturen. Och, eh, det här är eh, vägen, Österleden, rakt in i Landskrona och Västkustbanan och stationen ligger precis här ovanför. För ett par år sedan gjorde vi en handelsutredning som visade att eh, 46% procent av, av Landskronabornas handel spenderades utanför eh, kommungränsen. Och det här vill man plocka hem, man vill ha basutbudet hemma i staden eh, för att kunna bli mer självförsörjande och slippa köra då till de angränsande externa Och Det här är igång, eh, den här vägen kommer nu att byggas ny rakt upp till stationen. Vi får till en bra kollektivtrafik som löper igenom och utbyggt gång och eh, cykelnät så att det ligger integrerat i staden. Och det här är egentligen inget märkvärdigt, men det är något som inte har funnits i Landskrona. Det, det, därav fokuset även på den typen av handel för att ha basutbudet hemma. En soffa eller en barnvagn går inte att köpa i Landskrona i dagsläget, utan det har varit ett tydligt mål om att få till det. Karlslund, eh, som jag sa, en del av vårt eh, miljonprogramsområde. En dränerad stadsdel. Hallå största gymnasieskola som är nedlagd. 1200 elever i sin glans dagar. har en gammal bild, där ligger gymnasieskolan allra längst ut i ytterkant. Eh, stadsdelscentrumet eh, brann upp för två år sedan, vårdcentralen lade ner, äldreboendet har flyttat. Staden har tömts på olika funktioner och här är ju ambitionen att, eh, Landsk att Karlslund ska bli en naturlig del av Landskrona. Det här är ju byggt på 60-talet med, med de stadsplanidealen som fanns. Det är utifrån matning. det är lyftkranen som har bestämt var husen ska stå. Antingen bor du i tre våningar eller så bor du i sju våningar gultäglat. Och här är ju ambitionen att tillföra det som saknas. Det har ju varit en, eh, en resa såklart för den här stadsdelen bara visa på hur den har förändrats. 76 när den var fullt utbyggd så innehöll den 2200 bostäder och i dagsläget så är 600 konverterade till utbildningslokaler eller avrivna. Det här har ju såklart resulterat i en väldigt fragmenterad stadsdel som isolerade satelliter med väldigt stora avstånd och dålig integration. Idag så jobbar vi med de här vägledande strategierna i det, det stora arbetet med Karlslund. Öppna upp och bryta upp, precis som vi pratar om i vår fördjupade översiktsplan. Koppla ihop den här stadsdelen med de övriga strukturerna. Få till ett flöde genom stadsdelen. Attraktiva bostadskvarter såklart. Här handlar det om att har man 1600 hyresrätter i flerbostadshus så är det ju framförallt radhus, parhus och kedjehus som det är fokus på att tillföra i den här stadsdelen. Och få ner flytthastigheten. Karlslund som destination. Det här är också en del av stadens sport och rekreationsområde. Här eh, eh, vill man utveckla den här till en eh, regional nod. Man har ett avtal eh, som nu ska presenteras här i, eh, i maj månad om hur eh, sport och fritidsområdet kan utvecklas med vad gäller hockeyhallar, och fotboll och simning. En ny eh, gata eh, håller på att byggas. En länk rakt igenom hela stadsdelen, den är färdig hit här, den sista etappen håller på att genomföras. Det här kommer att göra att man kan för ett flöde genom stadsdelen, för en attraktiv kollektivtrafik. Och för ett par år sedan när de här tankarna började ventileras så var det också väldigt tydligt från de befintliga fastighetsägarna att det här är en förutsättning för att investeringsviljan ska komma igång och att man ska kunna tro på stadsdelen. Sport och fritid eh, nämnde jag. Det här är ju en lite annan typ av stadsutvecklingsprojekt än Borstahusen som då är i princip på jungfrulig mark med sina utmaningar såklart. Men här är man ju inne i en stadsdel, det krävs mycket dialog med de som bor där och föreningarna som är aktiva för att ha med dem på den här förändringsresan. Vi är framme i dagsläget vid den tredje, tredje detaljplanen här ute. Det här är en, en liten masterplan om hur det skulle kunna se ut. De här förändras ju inte kanske varje vecka men minst en gång i månaden. Men, men ambitionen är ju att få till, få till ett, en, en ny struktur. Och, Eh, nya möjligheter att eh, förtäta med den typen av bostäder som då saknas och få till de här flödena och kopplingarna ut till kvaliteterna. Karlslund ligger ju väldigt bra, det är nära stationen, och det är nära havet och det är nära grönområde. Och det finns många bra kvaliteter i stadsdelen också som det ska vidare på. Igår var det säljstart för de första eh, bostadsrätterna i Karlslundsområdet. Eh, jag har inte hört hur det har gått men det här är ju ett väldigt väldigt viktigt projekt för stadsdelen att eh, få acceptans för den här, eh, det här bostadsprojektet. Det kommer ju bli en, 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 en viktig riktning för hur efterföljande projekt kommer rulla på här. Landskronahem är ju den stora markägaren här ute fortfarande, även om man har sålt av till Svenska hus och Stena så är det ändå Landskronahem som är den största markägaren. Och det är viktigt att ha med dem på banan här som samhällsbyggare. Och, eh, det, det viktiga de gör här det är att de flyttar sitt huvudkontor ut i den här stadsdelen och bygger ett, ett nytt huvudkontor. och eh, Tillsammans måste de ta fram nya detaljplaner för, för kompletterande bebyggelse. Det var de, lite kring de fyra hubbarna i staden. <coughs> eh, den här skriften kom för två år sedan tror jag. Vad är det som driver bostadsbyggandet i Skåne? Eh, och Det är de här punkterna som man då anger i, i rapporten. Här. Skapa attraktivitet, att skapa attraktiva produkter, produkter som är så pass attraktiva att de även rullar i en lågkonjunktur. Det är extremt viktigt eh, för både kommunerna och för byggarna, eh, eller exploatörerna. Tydlighet och politiskt vilja. Att, att ha en stabilitet i den långsiktiga planeringen och, och ha de strategiska dokumenten översiktsplan, mark och boendeprogram på plats. Vilket ger en tydlig bild för exploatörerna hur kommunen tänker. Och eh, att man har ett, en tydlig linje och ett fokus. Flexibilitet och samverkan, ja det tänker jag mycket på hur vi jobbar med Borstahusen. Eh, att man tar med sig byggherrarna in i planprocesserna så att man lyckas få flexibla detaljplaner och som är genomritade som går att förverkliga senare när det ska ritas bostäder. Markanvisningar ska användas smart, ja det ska de ju. För Landskronas del så, så är vi en stor markägare och har möjligheter att hålla i stadsbyggnadsprocessen på ett eh, bra sätt. Men, men eh, vi har valt att jobba med väldigt små tilldelningar, eh, Till en, sprida eh, riskerna och öka variationen. Med, med tydliga tidsangivelser för när optioner och markanvisningar går ut. Och förtäta staden, det är precis det det handlar om. Hela den fördjupade översiktsplanen handlar om att förtäta staden och göra staden mer kraftfull innan vi kränger ut på jungfrulig och åkermark. Och sist så vill jag bara avsluta med det här som vi är ju extremt stolta över. Eh, årets eh, arkitekturkommun, vi kom ju på en andra plats, Växjö knep ju första platsen med en liten, liten marginal. Men vi är revanschsugna såklart och vi får ju se var det landar nu här 2019. Men det här är ju, ett, väldigt, det här är ju ett, ett roligt pris för det här handlar ju lite om dialogen mellan arkitekter och kommun, hur den fungerar, jag tror den bygger på närmare 1000 intervjuer då 2018, och lika så hur väl man producerar bostäder i förhållande till då de uppsatta strategiska eh, riktlinjerna. Så där är vi väldigt, väldigt glada för. Eh, ja, så det är ett nytt läge för Landskrona. Landskrona har en helt annan situation i dagsläget och man har lyckats vända eh, varumärket framförallt och eh, ser ju eh, på framtiden med goda förutsättningar, absolut. Det var väl vad jag hade tänkt att berätta. Är det någon som har någon fråga så får ni gärna ställa dem. Stort tack Johan. Tack jag tycker vi ska ge Johan en applåd. Jag börjar gärna med en fråga. Mm. Landskrona-borna mm. och har det gjorts flyttundersökningar eller andra undersökningar kring hur de ser på de mm. boende i staden? Ja, vi, nu är vi ju här lite lagom stor kommun. och Vi har väldigt nära samarbete med alla mäklare. Så att där vi träffar dem kontinuerligt för att veta lite hur... För det är ju ändå de som träffar kunderna och som gör bedömningar om vad som är fel. För att kunna då påverka produkterna som vi sen då plockar fram tillsammans med exploatörerna. Och Vi ser ju hur, eh, hur vi mäter alla projekt, var, vilka människor det är som köper. Kommer de externt i, utifrån 261 området eller inifrån Landskrona? Och man kan säga att vi ligger ungefär på en eh, eh, 40-50% i extern rekrytering utifrån in idag till de här projekten, om man slår ut samtliga projekt. Då är det många som väljer att bo kvar i Landskrona med att köpa nytt eller ha mm. karriär i Landskrona. Precis, och det, det, det handlar ju klart också delvis om att det inte har producerats i princip några bostäder i Landskrona. Det är klart det har. Men, men när väl Borstahusen kom fram, det fanns ett uppdämt behov av att, att flytta även inom staden. Fantastiskt. Vi tar väldigt gärna frågor och det finns en mikrofon. Eftersom vi filmar så behöver ljudet fångas upp via en mikrofon. Så Håkon här har den. Men frågor till Johan? Jo, håller den rätt nu. det här med Landskrona är ju som du sa en arkitekturpärla en skatt på det sättet, en massa fina gamla byggnader från olika delar av eh, historien. Och, eh, det måste vara väldigt lätt att falla för frestelsen att bygga, eller, bara, eller ett tag var det förmodligen att bara bygga någonting. Så fort någon gjorde, ville göra det så måste ni, man ha liksom blivit överlycklig och det måste vara lätt att tumma på kvaliteten då. Och Jag vet att ni, ni inte har gjort eh, utan ni har varit noggranna med det har du nämnt också. Men hur, hur går det till egentligen? Vad har ni för verktyg där att mm. styra nyproduktionen mot någonting som mm. uppfyller de här högt ställda målen? Mm. Eh, tar man Borstahusen som ett exempel där så, så jobbar vi ju med ett eh, kvalitetsprogram och det här är ju. Jag läste igår en Vad eh, tror jag var på Sveriges Arkitekter eh, men men. Eh, det, här, det är ju en utmaning att ta fram detaljplaner så att de fungerar över tid samtidigt som de garanterar en kvalitet. Och här, vi landade i att, att det här kvalitetsprogrammet som vi tog fram tillsammans med arkitekterna och med byggherrarna också eh, blev ett väldigt, väldigt bra styrmedel nu inför bygglovshandläggningen när det nu sker när ärendena kommer in. Och Det har vi haft en eh, väldigt stor nytta av. Sen är det klart eh, Ja, det gäller ju att eh, tjänstemännen också ställer kraven i bygglovshandläggningen. Eh, det är många i Landskrona som är väldigt engagerade och dedikerade och tycker den här resan är fantastisk och eh, är måna om kvaliteten också. Och det, det, det är också en viktig parameter att eh, när det konkreta ärendet eh, faktiskt ligger att eh, man ställer kraven där. Så att vi, vi är måna om eh, arkitekturen och vi är måna om att hålla en hög svansföring vad gäller det. Eh, och och eh, eh, har ju varit ett viktigt eh, projekt där att eh, sända utåt. Absolut. Fler frågor? Eh, när Jag blev nyfiken på den här fördelningen mellan eh, hyresrätter och bostadsrätter. Mm. Är problemet, eller, dels var jag nyfiken på vad är fördelningen och vad mm. är en balans? Vad siktar ni mm. mot? Mm. Men handlar det också om lokalisering? Att det är liksom delar som har bara det ena Precis. och inte det andra? Precis. Man kan säga så att eh, eh, grundboxen så ligger vi på cirka 50 procent och Sverigesnittet är 40 procent. Våra städer, Ängelholm, Trelleborg, Falkenberg, har betydligt högre fördelningar på äganderätter och bostadsrätter. Sen sa jag också att för Landskronas del handlar det inte om att bara bygga många bostäder, utan det handlar om att bygga rätt bostäder på rätt plats. Precis lika viktigt som det är att bygga bostadsrätter i Karlslund är det ju viktigt att det tillkommer hyresrätter i Borstehusen. Och vi, eh, vi styr ju detta i dagsläget, eh, med, mycket med, med tanke på att vi äger marken och att det är vi som säljer den. Och eh, där I Eller i exploateringsavtalen så, så är ju den här frågan uppe i samtliga. Att På den här platsen så är det bostadsrätter som gäller, annars så säljs inte marken. Likaså går vi in i diskussioner med eh, eh, aktörer om att kunna byta mark, aktörer som vill uppföra hyresrätter på ett ställe där det kanske bara finns hyresrätter. Då kan man gå in i dialogen och byta dem med något annat för att få till bostadsrätter på den platsen där det verkligen behövs och då släppa fram hyresrätter på en annan plats. Våra fyra satellitorter, det är ju nästan uteslutande äganderätter och bostadsrätter och där jobbar vi ute i de här med hyresrättsprojekt för att få till det ute i de orterna också. tror vi behöver avrunda, men har vi en sista fråga? Annars så tackar vi Johan så otroligt mycket för mm. berättelsen om denna spännande resa. Stort tack Johan. Tack.